Okay, also Texten bitte nur mit dem Plan. Okay, ja, du sitzt gerade an der Sack, ja, sind halt auf den Rast, das dann. Går det fullt upp så att ja. Men jag tänkte liksom, jag har fått en fråga på typ Ask så här. Och den frågan har jag typ svarat på några gånger. Men tänkte få svara en gång för alla där på en video. För att det kommer att ta tid och jag. Det finns så många olika orsaker så att jag liksom skiter i detta och skiter i att skriva svar och göra en video istället tänkte jag. Ja, min röst håller. Och den frågan är varför jag gillar Takida så mycket. Och den frågan har jag som sagt fått ett antal gånger och svaret på den också. Och jag brukar säga att det finns 5 miljoner olika anledningar till det. Det finns 1 miljon olika anledningar, alltså det gör det minst. Alltså största liksom, orsaken är väl att de mer eller mindre har räddat mitt liv. Det är faktiskt så, hur konstigt det låter som räddat mitt liv. Jag har haft tufft liv, väldigt mycket tufft, och jag kan nämna några saker, inte, ja, jag tänker att det går in jättedjup nu, men 2007 träffade jag en väldigt fin människa. Och det var väldigt lika. Ja, det var en kille. Jag var 23, han var 20. Vi snackade på typ MSN och Facebook. Mest MSN. Det var när jag fortfarande var aktiv på MSN. Det är inte nu. Vem är det? Många är det? Ja, skitsamma. Han var i alla fall jättefin människa och sådär, och han var väldigt lik. Men han var en förlorad soul, om man säger så. Och det gick inte så bra för honom. Vi vet inte gå in på vad som hände, men ja. I alla fall 1 november 07 så ja, jag mådde så dåligt när allt hade hänt, så att bara grät och grät och grät, lyssnade på speciellt en låt, Reason to Cry, just Takida då, och bara grät och grät och grät. Och för er som är Takida-fans, ni vet vad den texten betyder. Och ja, kortfattat så, för er som inte är ett fans, så är den till Robbans mamma som gick bort för några år sedan. Den är från deras första, alltså de kom ut med 006, som är lite full för dem. Make or Breed. Och det är Reason to Cry fortfarande en av de förlåtarna som fortfarande gråter till. Det handlar om att förlora någon helt enkelt, och att man vill höra den tillbaka och så. Men jag behöver inte säga, så får ni väl lista ut själva. Men grät och grät i alla fall till den, och hade jag inte haft den så hade jag nog följt. Sen har vi olyckan för något år sedan som var jättejobbig, och det var så, ni kan ju, alltså om ni inte vet vad jag pratar om, så
scrolla ner så har vi om olyckan eller vad heter det, någonting sånt där, en video om det. Får ni kolla den, det berättar om allting. Och det var verkligen, verkligen tufft. Jag fick börja från början i stort sett från den olyckan. Och jag hade inte orkat mer om inte jag hade haft Sakir att lyssna på. Så kortfattat så finns de alltid där när jag behöver någon. Jag har inte sådär jättemånga bra vänner. Jag har några, men inte sådär jättemånga. Så när jag är ledsen och även när jag är glad. Takida musiken finns alltid där. Alltså Takida finns alltid där. De är hur gulliga människor som helst. De är... Alltså de bryr sig verkligen om sina fans. De är... Ja, alltså... Det finns så många omblickar när jag älskar Takida. Jag vet inte, alltså det är jättesvårt liksom... Bara, jag tänker inte sälja in Takida här nu för det finns... Ja. Men, alltså de är jättegoda människor, de... Alltså det robbarna gjorde för mig förra året när jag mådde så dåligt. Och jag var så nära självmord så det har varit flera år. Men alltså förra året det var... Och jag behövde liksom någon att snacka med. Och han liksom... Mm, han har två olika band. Han är med i stiftelsen också. Han är sångare i två Sveriges största band. Och ändå liksom skrev till mig. Ja, i snitt två gånger om i veckan. Vissa kanske tycker det är skryt, men det... Och det är som människan är, han bryr sig om allt och alla. Och det är så fint. Alla de andra är också jättefina. Alltså, bara... Och musiken, alltså texterna. Nästan alla texter har någon slags mening för mig. Reason to Cry till exempel. Den är speciell för mig. Så fort jag liksom saknar någon som jag älskar så lyssnar på den. Summer's Gone är jättebra. Liksom. Den handlar om att inte ge upp, att man inte... ensam när man mår dåligt och sådär. Så jag tycker ni alla borde lyssna på dem om ni mår dåligt. För att seriöst så har de alltid någon textrad eller någon musik som får en att bli glad när man är ledsen. Jag kan sitta och gråta och gråta och gråta och gråta. Och inte veta vad jag säger, bara så här, nej, jag orkar liksom inte gråta längre. Då är det bara att sitta på Takida och på något sätt så... Det blir liksom, jag ler alltid, alltid, alltid. Alltså de är, alltså när jag glömmer att le så är de som får mig med att le. Alltså, det finns så himla många orsaker, alltså som, de har räddat mitt liv, alltså de har gjort det. Det låter, jag bara var för gammal för sånt egentligen, liksom idoldyrkan och så. De är inga idoler för mig egentligen. Alltså de är människor, alltså okej, jag kanske är bara liksom ett fan, men jag tycker ändå liksom på något sätt att jag har kommit dem rätt så nära. Alltså alltså så fort man, alltså man kan må hur roligt som helst och sen så kommer de och sen när de ska snöra eller man träffar dem och sen efter konsert liksom, och sen bara får man en kram och allt blir bra igen. Det är liksom magiskt. Och när jag har ont, jag kan ha ont, alltså jag knappt kan röra mig. Men så fort jag är på en Takida-konsert så har jag inte ont. Och det är ändå den timmen som inte är ont. Annars har jag alltid, alltid ont, liksom. Så det är fantastiskt. De är läkare. De är allt, alltså. Jag har kanske inte allt för att min Doris är lite sånt där också. Men de är verkligen livs... Ja, de är verkligen räddare i nöden. Och det är därför som jag älskar dem. Så det går inte att säga. Det finns så himla många olika orsaker. Men jag älskar dem och kommer älska dem till där jag är. Liksom. Så är det bara. De har räddat mitt liv. Och det är kortfattat så är det så. Nu är det mina 10 minuter snart här. Men som sagt, det finns hur många olika orsaker som helst. Men de har räddat mitt liv. Kortfattat. Hoppas alla nu nöjer sig med de svaren. Så... Godnatt och sov så gott.